Hej, vi är tillbaka med en ny video där vi ska titta på 10 stycken vanliga symptom som vi kan uppleva under vårt andliga uppvaknande och i vår uppstigning. Vi ska också titta lite på hur vi kan jobba med detta och se hur vi kan hantera vår energi på bästa sätt. Så missa inte detta. Så i den här videon ska vi fördjupa oss i våran uppstigning. Vi ska titta på vad uppstigningen egentligen är för någonting, vad den syftar till och vad vi kan ha för olika symptom eller utmaningar just på den här spännande, men många gånger utmanande resan. Och innan vi kör igång så vill vi också passa på att säga att vi har ett specialerbjudande kopplat just med den här videon idag, där vi tittar just på din uppstigningsprocess och om vi kan underlätta eller stötta dig på något sätt på din personliga resa. Vi blir också såklart väldigt, väldigt glada om ni delar och trycker på gilla-knappen så att vi kan nå ut till fler personer med vårt arbete. Yes, vi kör igång. Så till att börja med, vad är andlig uppstigning eller andligt uppvaknande? Man kan kalla det både och. Vi väljer här att benämna det som andlig uppstigning. Generellt sett så kanske man kan skilja det på det sättet att uppvaknandet är själva uppvaknandet när det sker eller triggas igång, medan vi sen går igenom den här andliga uppstigningen där vi faktiskt tar oss längre och längre i vår själsliga utveckling. Och vi vet att vissa av er som har tittat på våra videos ett tag är väl insatta kanske i den här resan och många av er kanske har koll på vad vi kan ha för symptom. Men för er som är nya så kanske det kan vara värdefullt att förstå vad den här resan handlar om. Och också för er som har varit inne på den här resan så behöver vi alltid bli påminda om vad som faktiskt händer och hur vi kan jobba med de här olika delarna i oss själva. Vi behöver också bli påminna ibland, precis som alla andra människor. Så vår andliga uppstigning, vad är vår andliga uppstigning? Jo, lite kort och gott kan vi säga att vår andliga uppstigning, det är vår resa från 3D till 5D, alltså vår resa från den mer tredimensionella verkligheten vi lever i här på jorden till högre frekvenser i form av 5D eller högre. Man kan också säga att vi gör en reningsprocess eller en healingprocess där vi tar oss mer ifrån vårt mänskliga jag, vårt ego, till vår själ. Vi kommer alltså närmare vår själ och vår inre sanning. Så den här resan är helt enkelt designad av vår själ redan innan vi går ner här på jorden, och vid något tillfälle i livet så kan den här uppstigningen aktiveras eller triggas igång. Och det här kan ske på väldigt, väldigt många olika sätt. Det kan ske genom ett möte med någon person, det kan ske genom en kris, vilket vi har sett är ganska vanligt. Vi kanske är med om en livskris och i samband med det så kommer vi in i den här andliga uppstigningen. Det kan också ske genom att vi går på en kurs, läser en bok eller att vi helt enkelt bara är redo för att gå in i den här andliga uppstigningen. Så vi får helt enkelt en fantastisk möjlighet att höja vår vibration och komma närmare vår själ, vår livsuppgift och så vidare. Och när vi gör det så kan vi också hjälpa andra människor att göra samma resa eller en liknande resa i sig själva. Vi ska nu ta upp och titta på 10 stycken vanliga symptom som vi kan uppleva under vår uppstigningsprocess, men också i vår kundalini-resning. Vi kommer inte titta så mycket på just kundalini, men ofta så kan de hänga ihop och det innebär helt enkelt att vi renar och rensar väldigt mycket tung energi i vår kropp. Det finns såklart mer symptom än dessa och vi kommer inte hinna gå in jättedjupgående på alla, men vi går igenom 10 stycken så att ni får en liten överblick av de symptom som vi har själva haft mycket på vår resa till viss del, men också vad vi har sett jättemycket hos andra människor i vårt arbete. Så det första symptomet som vi tar upp och som ni säkert kan känna igen många av er, det är olika former av fysiska symptom. Och det här kan vara kroppslig värk, det kan vara värk i specifika kroppsdelar, det kan vara att vi har ont i hela kroppen, vi kan också känna oss trötta eller väldigt energilösa. Vi kan också få olika fysiska symptom eller tillstånd som kan liknas med olika sjukdomar såsom MS,
fibromyalgi och så vidare. Och det här beror just på att under den här uppstigningsprocessen så kommer vår kropp och själ se till att vi får möjlighet att släppa gamla smärttillstånd, gamla infektioner. Så allting som har legat dolt eller gömt eller blockerat i din kropp i form av låsta energier kommer komma upp till ytan, och då kan vi uppleva den här smärtan. Här är det viktigt att vara medveten om att det är just gamla smärttillstånd som kommer upp, låta det komma upp och också lita på att det försvinner. Sen kan vi behöva jobba med healing och så vidare, men det är bra att bara veta att det är gammal energi som kommer upp för att läka. Och många gånger så kan vi få fysiska tillstånd som påminner om eller liknar tillstånd vi har upplevt tidigare. Så låt säga att vi kanske har haft ont i ryggen när vi varit små, då kanske vi får upp just ryggsmärta under uppstigningsprocessen. Har vi haft problem med eksem tidigare men kanske blivit av med det, så kan det här komma upp på nytt för att verkligen få loss den här energin, så då kan vi uppleva samma symptom som vi haft tidigare. Och här är det också viktigt att vara medveten om att vi släpper många gånger mycket smärta och fysisk problematik också från tidig barndom och tidigare liv. Precis. Mm. Nummer två, oförklarliga starka rädslor eller obehag. Och det här är vanligt och man kan bli lite confused och tänka, vad är det för något som pågår? Och i det här väldigt svårt att få hjälp med den här problematiken inom klassisk psykologi eller tala med vänner och bekanta, för att man kommer att vara ganska ensam i det här ganska ofta. Och det beror på att de här grejerna kommer upp djupt inifrån. Det väcks till liv, kanske från barndom, tidigare liv, och kanske till och med problematik inte du har känt eller sett tidigare. Men det kan ha att göra med det första punkten som Martina tog upp, att man har en mängd fysiska symptom, men det finns underliggande starka rädslor och obehag som man behöver få upp till ytan för att läka. Och när man gör det här så kan det kännas som att hela världen håller på att gå under. Och då gäller det att kanske inte... Man ska inte undvika det, men att förstå vad det här handlar om. Ju mer man förstår vad det här handlar om, ju lättare att tillåta det här komma upp inom en själv. Och att inte söka ett godkännande från andra människor att ja, men hur kan man ha såna här saker, utan verkligen tillåta dig själv att uppleva det här om du känner att det är som är rätt. Och också aktiveras då kanske genom ett möte med en person eller att man läser en bok eller går någon kurs och sånt där. Så det är väldigt viktigt. Och de här rädslorna, ofta existentiella, det kan ofta vara såna här djupa, råa känslor. Man kan ibland kalla dem core issues, som man inte vet vad det alltid handlar om till att börja med. Men till slut så förstår man att när det här kommer upp så finns det en enorm tillfälle för läkning. Och det är som sagt högkänsliga, gamla själar, tvillingsjälar, stjärnfrön. Ofta är det personer som kanske inte faller in i den vanliga så kallade samhällsnormen. I alla fall inte inom sig själv. Utåt sett ibland kan det se ut så. Det har det gjort för mig. Men inåt sett så vet man att man har annat bagage man bär på som man behöver lätta. Så att tufft, men också ofta en befrielse. Mm. Mm. Precis, det här har vi sett jättemycket, det här med väldigt starka obehagsrädslor och känslor som vi inte alls kan förklara. Mm. Det är klart, kommer det upp mycket från tidigare liv, kanske har varit med om jättestora trauman i tidigare liv där vi har blivit dödade, eller det kan ha hänt jättemycket saker, så kan vi inte alltid förstå det. Men återigen, var medveten om att det är gammalt som kommer upp och att det kommer upp för din skull, för att läka och släppa. Tredje punkten, det handlar om att vi också får en ökad känslighet för olika saker. Och det kan vara att vi får en ökad känslighet för intryck eller människor runt omkring oss. Vi kan också få en ökad känslighet för ljud eller ljus. Så det är väldigt vanligt att vi kanske får svårare att vara där det är mycket yttre stimuli. Vi kan ha svårt för starka ljus och höga ljud. Vi kan också få svårt att vara där det är mycket människor och så vidare. Det behöver inte alltid vara så, men det är vanligt och det har vi sett väldigt, väldigt ofta.
Och det beror på att vi blir mer och mer synkade med vår själ och vår egen vibration. Det här gör att vi får svårare att hantera vissa typer av energier eller sånt som pågår runt omkring oss. Man kan säga att vår filter gentemot omvärlden på ett sätt blir tunnare. Så vi känner av saker mer, vi kanske känner in mer. Vi får helt enkelt en ökad känslighet för det mesta som pågår runt omkring oss. Och det kan vara väldigt utmanande i början, för det kan göra att vi kanske har svårt att vara i vissa situationer. Men här gäller det att verkligen lyssna på vår kropp och själ, vad vi klarar av. Vi kanske behöver vila mer, vi kanske behöver ta en paus från våra vänner en dag och kanske vara mer för oss själva och så vidare. Så det är väldigt viktigt att lyssna på och känna in vad vi klarar av själva. Vi kan också få en större känslighet för mat, så vi kanske har svårare att äta viss typ av mat. Vi kanske dras mer till lättare mat, exempelvis grönsaker, frukt och så vidare. Och det beror på att vi kommer in i en högre vibration i oss själva, och det är helt enkelt mat som har en högre vibration i sig själv. Mm. Mm. Just det här med ljus och ljud kan många känna av väldigt mycket, och vissa blir så ljuskänsliga ett tag att de har svårt att hantera ljuset går ut och ljus överhuvudtaget, så det är väldigt vanligt. Också ljud, att man får en ljudkänslighet, man till och med hör bättre, men en ljudkänslighet i det där. Yes, punkt nummer 4, känsla av uppgivenhet. Ja, många upplever en uppgivenhet det här. Det är ju på ett sätt, man går in i det här och man vet kanske inte alltid vad det är. Så kan finnas en uppgivenhet, en känsla av att, men hur kommer jag kunna komma ur det här? Hur kommer jag utvecklas av det här? Hur kommer jag kunna hantera det här? Och det är så att när man släpper väldigt mycket tyngd från barndomen tidigare liv, så är det ju så att ibland har man hållit fast det här genom kontroll. Man har försökt kanske tänkt positivt och gjort saker. Det kan vara med alkohol, droger, det kan vara tränat hårt eller någonting för att hålla allt det här i schack. När det här väl kommer upp och börjar läka, så kan det finnas en känsla av uppgivenhet. Ja, men det här kommer man faktiskt aldrig kunna lösas. Och det är så att när uppgivenheten kommer upp, så är det ju gamla känslor av uppgivenhet som kommer upp. Så man tänker så här, men jag är uppgiven, när det är gamla känslor av uppgivenhet som kommer upp, och då känner man sig uppgiven. Det är det som är problematiken när man läker, att det kommer upp saker som man behöver få ut genom hela energisystemet, och de känslorna är obehagliga, och då upplever man, nej, men nu är det kört, men det är gamla känslor som kommer upp. Och det är så här att ju mer man vågar släppa taget, ibland kan det bli kaos, och vissa kan till och med, jag ska inte säga det är positivt kanske att bryta ihop, men vissa kanske på ett sätt bryter ihop lite. Och just det där, så kan de verkligen få ut de här känslorna de behöver läka. Så man kan säga det att genom att släppa taget, då kan den här gudomligheten komma in i dig mycket, mycket starkare än om du hela tiden försöker kontrollera. Och det ser vi ute i världen. Det är så mycket kontroll överallt. Och så fort någon känner en känsla som inte är positiv, då ska det på med medicin eller någonting annat. Det ska hela tiden dämpas. Och egentligen för läkning så är det fantastiskt för att komma upp. Så det är okej att få känna lite uppgivenhet också i det här. Precis. Mm. Och som du sa, det är väldigt ofta vi ser det, att just när man mår som sämst, eller som, precis som du sa, när man verkligen är kanske nära att bryta ihop eller ge upp, det är ofta då som vi också genomgår den största läkningsprocessen. För det är då vår själ har möjlighet att komma fram, men det är då som vi verkligen släpper gamla saker. Så det är också viktigt att veta, för vi har ju kontakt ibland med människor som känner sig extremt uppgivna, och man kanske känner att det är ingen idé, man orkar inte. Och så försök att hela tiden vara medveten om det, att ju längre vi kommer, desto djupare in vi kommer, desto tuffare kan det bli, men desto närmare är vi också, ska inte säga lösningen, men den andra sidan, där vi har mer ljus och en lättsammare energi. Mm. Så den femte punkten, det är snabba känsloväxlingar. Och det hänger ihop lite med den förra punkten, men det är just det att när vi går in i ett andligt uppvaknande eller andlig uppstigning, så kommer vår kropp och själ att på ett sätt samarbeta för att vi ska få möjlighet att verkligen frigöra oss från väldigt mycket gammal
tung energi, tunga känslor, smärta och så vidare. Och många av er som tittar på den här videon, eller kanske alla av er som tittar på den här videon, är gamla själar och ni har många inkarnationer, många liv bakom er, vilket gör att ni kanske bär på väldigt mycket olika känslotillstånd som behöver läka. Så här handlar det jättemycket om att verkligen vara medveten om den här processen och att låta alla känslor få komma fram och ta plats. Så det är vanligt att vi upplever kanske känslor av sorg, ilska, frustration, kärlek, glädje, kanske under loppet av några timmar eller till och med minuter ibland. Det kan växla väldigt snabbt och det innebär ofta att vi är inne i en ganska intensiv och snabb läkningsprocess. Så ju mer vi tillåter det komma upp, desto snabbare sker också läkningen. Så ju mer vi håller emot och så här, nej jag vill inte känna det här, då stoppar vi upp frädet lite grann. Så kan vi bara tillåta det komma och få komma ut, så går läkningsprocessen ofta något lättare. Yes. Mm. Punkt nummer 6, en upplevelse av att känna sig annorlunda och utanför och på samma gång mer kraftfull. Det är ju så här att när man börjar gå in i den här uppstigningen så börjar man komma in i en vibration egentligen som är mer har att göra med sin sanning, i alla fall i förlängningen. Och när man är mer i sin sanning så kanske man lämnar situationer med människor, jobb och annat som inte har haft att göra med sin sanning att göra. Och det gör att man på något sätt känner sig mer ensam. Man kanske har de här personerna omkring sig ändå. Men känner, nej men jag har inte så mycket gemensamt med det här. Jag tycker inte det är lika kul att sitta och fika efter jobbet med den här gruppen. Du känner, nej men jag vill göra något annat. Jag vill berika mig själv, läsa en bok eller utveckla mig själv på något annat sätt. Och det är inte det att det är något fel på dig och det är inte kanske fel på de personerna. Det är bara att ni vibrerar på olika energier. Och när du börjar gå in i en uppstigning, då kommer du hitta tillbaks till din sanna essens. Och den här essensen kommer att göra att du på många sätt kan känna dig mer kraftfull. Men jag har hittat mitt kall i livet, jag vill göra det här. Men samtidigt kan det också finnas en känsla av att men allt jag har levt med fram till nu, det har ju inte riktigt funkat och jag kanske behöver släppa taget om det. Och det kan ju vara enkelt då om det är en ytlig bekant, men det kan också vara familj, det kan vara vänner, gamla relationer. Och då kan det bli ganska knepigt. Och du ska göra det som är sant för dig i det här. Inte göra det som någon annan tycker är rätt. Men det kan vara en ganska knepig situation. Men genom att gå in i den här kraftfulla energin som du har, så kommer du klara av det här. Och till slut så är annorlunda är helt okej. Okay. Det är okej att vara jag. Det är okej att vara Martina. Det är okej att vara ni. Oavsett hur omgivningen och om människor uppfattar den. För att vara i en uppstigningsprocess är ju enligt samhället många gånger väldigt annorlunda. Och vissa kan till och med uppfatta det som konstigt. Men för mig är det samma sanning som för en annan person som kanske spelar fotboll. Så det här är väldigt, väldigt viktigt att bara erkänna er själv. Det här är någonting jag vill göra, är på väg och det är okej att vara annorlunda. Mm. Så den sjunde punkten handlar om att vi kan känna av energivågor eller olika former av energi i kroppen. Ibland så kan det här vara kopplat också till sexuella upplevelser, men det behöver inte vara det. Men om vi träffar vår tvillingsjäl eller en stark själsrelation, eller om vi går in i en mer kanske kundalini resning, så kan det vara så att vi får upp väldigt mycket energier, framförallt kopplat med våra lägre chakran, så rotchakrat, sakralchakrat, och det handlar jättemycket om att vi ofta börjar också nerifrån att läka. Så när vi läker under den här uppstigningsprocessen så får vi ofta upp väldigt mycket energi nerifrån som går upp, så vi rensar nerifrån och släpper mycket i våra lägre chakran och så går vi upp genom chakrarna. Så sakralchakrat hänger mycket ihop med sexualitet, men också kreativitet. Så när vi har mycket som vi släpper just i det här chakrat, så kan det också vara så att vi känner av, det kan vara kopplat med sexuell energi, och kom ihåg att sexuell energi hänger inte bara ihop med just sex på det sättet, utan mer livsenergi, en sexuell energi eller livsenergi som är kopplat med all form av skapande. Mm. Så det
inte alla som upplever det här, men ganska vanligt. Det kan också vara så att vi känner av energier på andra sätt i kroppen. Vi kanske känner av en subtil energi som rör sig i kroppen. Kanske inte varje dag, men det kan komma vid vissa tillfällen. Vi kan också känna av energi runt kroppen. Jag personligen har haft mycket energi ovanför kronchakrat emellanåt. Och det har jag fått till med att det handlar mycket om att man får påfyllning helt enkelt av hög energi från guider eller källan, eller vad man nu benämner det. Så olika former av energihändelser i kroppen kan vara subtilt, kan också vara kraftfullt. Vi har vissa som vi har haft kontakt med som har känt av jättestora energimässiga processer, ungefär som vågor av energi genom kroppen. Så det kan se lite olika ut, men ofta är det väldigt positivt, och det handlar just om att vi håller på och förändrar energin i kroppen, vi släpper saker, vi läker saker, och då kan vi känna av den här energin som på något sätt ta sig runt och som också pågår in i kroppen. Det är också många personer som kanske tidigare upplevt en begränsad sexualitet eller blockering med sexualitet, att inte kunna ta fram det här, både män och kvinnor, väldigt många. Och då är det här ett sätt, när det här sätter igång, då är det så att det här behöver läkas, det går egentligen inte att hålla igen, utan det finns en läkningsprocess. Vi går in i punkt nummer 8, längtan efter relationer som resonerar med vår högre energi. Och det kan man också ta i samband med punkt 7. När man hittar det här, så att man sätter igång och det blir så här med energiförändringar, då kommer man också känna, men jag vill göra något annat, jag är på väg någon annanstans, jag vill uppleva livet på ett annorlunda sätt i relationer. Så då ofta kan det vara så att man till och med går in och bryter gamla relationer, och det är ingenting man måste göra, men det kan ske. Antingen sker det att man är i relationen och förändrar sig i relationen, och ibland kan det vara två personer då som kan utvecklas tillsammans på det sättet. Jag hade faktiskt en upplevelse med det just nu, pratade med någon, och då var just det här att de hade det, att två personer går in i det här tillsammans, och då är det helt fantastiskt. Men är det så att man känner att det är stagnerat, det är gammalt, så ofta är det just det här med förändring, att man kanske förändrar relationen med sina föräldrar, att man tar upp saker, gör förändringsprocesser. Och går inte det, kanske man tar lite avstånd ett tag, och så kanske man hittar tillbaka till varandra. Och andra relationer som kanske har varit mer vad man så kallar åt karmiska hållet, kanske inte funkar längre, utan man lämnar det för att gå in i de här högre energierna. Och det är ju så att det viktigaste av allt är relationen till dig själv. Och är det så att du börjar känna relationen till mig själv är bra, och sen hittar en annan person som du kan vara med, som tycker att du är fantastisk precis som du är, med alla, vad ska jag säga, förmågor, men också så kallade brister, att bara våga slappna av, då kommer det här utvecklas tillsammans i en fantastisk uppstigningsprocess. Och det kan vara tvillingsjälar, det kan vara andra själsliga relationer, och då är det en fantastisk process. Och vi ser en stor längtan efter det här, att våga gå in i det här. Precis, och ibland kan det nästan bli att det sker av sig själv. Därför att när vi gör de här snabba processerna i oss själva, så kan vi inte längre ha kvar vissa relationer. Det är som att man nästan dras isär. Och det kan vara gamla vänskaper, det har också sett jättemycket. Jag kan också känna igen det själv mycket i min resa, att jag har fått släppa ganska mycket gamla vänskaper som inte funkar längre. Man matchar helt enkelt inte varandra energimässigt, eller man hamnar för långt ifrån varandra rent energimässigt. Och det kan ju vara att man kan hitta tillbaka till varandra senare, men då kan man behöva i alla fall tillfälligt, eller ett tag tills man har mer hittat sin egen trygghet och stabilitet, så kan man behöva kanske ta en paus och så vidare. Nionde punkten, och det handlar om att vi ofta öppnar upp mer för vår intuition, vår healingförmåga och mediala förmågor. Det här kan ibland ske ganska snabbt. Det är också viktigt att veta det, att för vissa så sker den här andliga uppstigningen ganska så stegvis, och vi kan uppleva det under väldigt lång tid. För vissa så kan det gå väldigt snabbt. Det beror lite på hur man kommer in i den här processen och hur det är designat för en själv. Så för vissa så kanske man öppnar upp saker, man kanske jobbar med saker under flera år. Det kanske är en lång pågående process. Medan för vissa så kanske vi nästan kastas in i någonting, och så sker saker väldigt snabbt. Vi kanske öppnar upp, vi kanske får upp mycket, det sker väldigt snabbt. Så det kan se väldigt olika ut, men
förr eller senare så kommer vi i princip alltid i kontakt mer med våra andliga förmågor. Och det handlar just om att vi kommer i kontakt mer med vår själ, vår högre del av oss själva. Så då kommer vi också mer i kontakt med våra healingförmågor, intuition, medialitet och så vidare. Så det är också någonting som är en fantastisk del på den här resan. Och kom ihåg också att ju mer du faktiskt släpper taget om gamla saker, ju mer du jobbar med dig själv, desto mer så får du tillgång också till dina gåvor. Så vi kan se det lite som en belöning också, att ju mer vi vågar verkligen möta det här tunga, de här låga delarna i oss själva, desto mer får vi också kontakt till eller med våra högre delar och våra gåvor. Så det är en liten belöning på resan helt enkelt. Och det här kan ju ske olika tillfällen i livet också, så man har det nu och sen kanske lite lugnt ett tag och sen kommer det tillbaks. Man kan ju ha flera faser också med uppvaknande, så man kan ju ha ett uppvaknande och sen kanske man har 10 år senare ett nytt uppvaknande där man går in ännu djupare i vissa processer, så det kan också se lite olika ut. Absolut. Punkt nummer 10, vi möter någon eller vi möter flera starka själsrelationer som kan aktivera oss på något sätt. Det kan vara till exempel en tvilling, din själsrelation. Det här kanske inte alla med om, men vi vill nämna det, för att är du på den här resan och upplever det här, så är det bra att veta om det. Det är så här att vi är ju tvillingsjälar, och när vi träffades så aktiveras jättemycket av de här punkterna vi har tagit upp. Men det är ju så att alla tvillingsjälar kan inte vara tillsammans, men det aktiveras de här grejerna ändå. Och det kan även vara så att det inte är tvillingsjälar överhuvudtaget, men ändå så sätter det här gången en stark aktiveringsprocess. För man träffar någon i ett möte där man känner någon typ av koppling och samhörighet. Och när det gör det så hittar ändå själen hem på något sätt. Och då sätter igång den här uppstigningsprocessen. Så att om ni känner att jag kan inte vara med den här personen, det går inte. Det här kommer att funka ändå, och ni kommer ändå kunna läka jättemycket under den här uppstigningsprocessen. Så vi ser personer som har gått igenom bara, åh vad hemskt, den här personen inte var med mig. Men sen ändå kommer ut på andra sidan och är själv. Men kraften de har och livsenergin de har, utvecklingen, mediala förmågor, allting bara exploderar. Jag tänker på ett par personer. Jag ska inte nämna namnen här, för det har vi inte stämt av. Det kan vara lite känsligt, men det finns. Och andra blir lite mer uppgivna. Behöver man gå in i den där uppgivenheten, läka den och sen komma ut på andra sidan, så kommer det här bli väldigt, väldigt bra. Precis. Och det kan egentligen vara alla typer av starka relationer, oavsett om de är lite mer, som sagt, åt tvillingsjälar, själsfränder, karmiska. När det finns väldigt starka, när det finns ett väldigt starkt band eller när det är någonting som är väldigt starkt, så kan det alltid trigga igång saker. Så vi kanske möter flera olika typer av såna här relationer där vi helt enkelt får hjälp att komma i kontakt med vissa delar av oss själva som vi behöver få upp helt enkelt. Det kan vara smärtsamt, kan vara tufft, men då får vi komma ihåg att det sker för vår skull. Så det är ingenting som händer mot oss eller så, utan det är någonting som faktiskt sker för oss och för vår skull, för vår själs skull. Ja, vi hoppas att ni har fått lite klarhet för den här resan. Det finns såklart mer saker att titta på, men det här är kanske de vanligaste som vi har sett i alla fall under de här åren som vi jobbat och utifrån vad vi hört också människor berätta om. Om ni har några andra saker så skriv gärna i kommentarsfältet om ni vill dela med er om någonting. Så det är bara skriva, och ta gärna en titt också på lite vad vi har att erbjuda. Vi erbjuder mycket olika tjänster just för dig som är på din andliga resa. Vi har också alternativa hälsoprodukter för dig som kämpar med fysiska utmaningar och så vidare. Och på söndag har vi ett healing-event, och det kommer handla mycket om just det här att släppa saker under vår uppstigningsprocess. Så det kan vara av intresse för er. Precis. Så nu önskar vi er en helt magisk dag. Och så ses vi snart igen. Ha det bra. Hej då. Hej då.